Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av tävlingar i Scrappy Carrick. Inte officiell titel, med Toffe Backlin! Hej, hej! Det har gått 4 avsnitt nu förhoppningsvis. Och från och med den här punkten så har vi kunnat ta era förslag. Så de andra var inspelare liksom i raken. Och nu kommer vi antagligen köra några till i raken här. Så förslagen börjar från och med nu. Så jag har skrivit upp massa förslag från första videon som har kommit ut nu då. Och jag kommer fortsätta skriva upp dem och så tar vi och betar av dem en efter en. Men, vad har vi här idag, Toffe? Jo, nu är det så här va. Du ser här borta i fjärran. Mm. Ska vi gå och kika på dem? Yes, yes. På ena sidan så står det en liten låda. Mm. Och varför i helvete står inte den här? Ja, det kan man undra. Alltså det är ju morötter den här lådan här. Ja. Och det är massor morötter de här lådorna här. Alltså det är så här liksom, det är jävligt störande att de inte ligger tillsammans. Fruktansvärt störande. Ja. Så idag så ska vi bygga varsin maskin som kan flytta på den här stackars lådan så den får komma till sina kompisar här borta. Exakt. Så, och reglerna är väldigt, väldigt simpla. Vi har den här ytan här på oss att bygga en maskin. Vi ska få lådan att förflytta sig dit bort. I princip alla medel är tillåtna i denna tävlingen. Och ingen höjdlimit heller. Så att du får göra den hur hög som helst om du vill också. Bara för att det är lärantalen inte gynna i längden. Ja, i längden. Okej. Skämten haglar. Yes. Okej. Okay. Så, vi kör igång. Fas 1. Eller nej, vänta. Förra gången kallade jag för en runda så vi måste köra runda igen. Så, runda 1. Startar nu. 10 minuter från och med nu, okej. Okay. Go, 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 go. Då ska vi se. Har du en plan eller freebasar du bara? Jag har världens plan. Shit. Det var fan sant, vi borde egentligen ha tänkt ut en plan innan. Det gjorde vi de andra gångerna. Ja, men jag har en grundidé. Ja, okej. Okay. Så får vi se om det, ja, men då är det, om det blir som jag vill. Den här måste vara sexy bredra. Bra. Maybe. Det är det som är lite kul med det här, att man har ju inte, vi har ju inte testat någonting innan, utan det är ju det vi gör nu. Mm, jo, exakt. Så vi vet ju inte ifall det liksom blir bra eller inte. Nej, fan det här... Nej, du glömde! Jag måste ju kunna svänga med rackaren här också. Ja, just det, man måste ju kanske först bygga en bil. Nej, fan, jag bygger min krok först. Du kör på kroktekniken du, ja. Kroktekniken? För fan vad löjligt det låter. Du kör på kroktekniken hör jag. Ja, vad skulle det annars heta då? Ja, jag vet inte fan, men någonting annat än kroktekniken. Då har vi lite svänggrejer. Ja, jag tänker vinna med kroktekniken. Ja, jag kan hålla med. När du säger det sådär så. Ja, men så man kan typ säga allting så här. Typ liksom, om jag säger kroktekniken. Liksom. Ja, det blir genast mycket ballare. Ja, eller om du säger kroktekniken. Liksom. Det går ju längre. Nej, du kommer inte på någonting nu. Chef med dig. Nej, jag fick en bugg här. Send report. Jaha. Okej, okay, paus. Nu ska vi se. Nej, det verkar funka. Ah, ja. Okej, okay, då kör vi igång igen. Där, timern fortsätter. Yeah, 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 yeah. Då ska vi se. Ah, då tappar jag alltid min hotbar. Crap, det här är ju för kort. Nej, har du gjort för kort, Marcus? Ja. Alldeles för kort krokteknik. Krokteknik! Vad tänker du göra, såhär lift-tekniken? Jag tänker mig lite grann som... det finns ett fult djur som heter dyngbagge. Har du sett sådana någon gång? Nej, va? Ja, du ska få se. Det här kommer bli dyngbagge 2000. Eller dyngbagge, såklart. Alltså... dyngbagge.
Ja. Yep. Dyngbaggy. Alltså. Det var det fulaste jag någonsin hört. Bättre i alla fall än kroktekniken. Alltså. Nej, men alltså det är nog det fulaste jag har hört efter namnet som ligger på etta plats. Toffe Backlin. Oh, burn. Hur fan. In your face. Jag kör på kroktekniken här. Ja, fy fan. Pinsamt. Pinsamt kroktekniken. Eller ja, kroktekniken kommer vara det bästa som existerat sedan 1983. Och vad var det då då? Nej, jag har ingen aning. Jag var bara påhittad. Du kommer med lögner och skit här. Ja, ja. Kommer du vara klar innan första checkpointen? Är det 5 minuter kvar? Ja, nej. Ja, jag kommer nog vara färdig för test typ direkt. Kommer du? Ja, alltså när den tiden är slut då har jag nog så pass att jag kan göra ett test. Ja, okej. Okay, okay. Jag tänkte om du var liksom... eller nej, det var exakt det jag tänkte. Jag måste ha lite fjädring, tror jag. Nej, rackan. Nej, fjädring är någonting for the past. Du har gått ifrån fjädringstekniken. Ja. Ja, alltså det här kan man ju göra på flera olika sätt. Alltså, ja, jag skulle kunna göra en fruktansvärt avancerad maskin för det här bara för att det är coolt. Men då tar det så jädra tid. Ja, exakt. Alltså, vi måste göra det här snabbt också. För det är ju liksom, vi tävlar mot varandra. Och vi båda bestämmer oss för att det här ska vi göra bra liksom. Då hade det gått egentligen. Men, ja, precis. Liksom, då blir det ju mer en bedömningsfråga liksom, vem gjorde det snyggast än snarare den som klarar det först. Ja, jo, exakt. Man vill ju att det ska vara den som klarar det först liksom. Det ska vara en liten kämpaglöd. Sådär. Nu måste jag mäta lite här. Åh, oh, yay, jag måste ju, okej. Okay. Jag får ju inte testa den när jag måste ju nästan bygga en likadan. Fast vid sidan om ju. Testa nej. Kroktekniken. Ja, jag tänkte att jag skulle mäta lite. Men jag skiter. Ja, ska vi köra att man... För nu hoppar jag in i min så här sätt och bara vred på liksom de här. Det borde vara okej. Ja, okej. Okay, men ska vi köra att vi får inte testa kroken. Den måste vara på måfå. Så kan vi göra. Det är... Styrning. Jävlar alltså. Åh nej, motorn. Ja, precis. Här har vi en sån basic grej. Jag hade inte ens startat motorn. Wow! Stopp, för fan! Vad gör du? Fuskar det, vad fan? Den åker sig själv. Stopp! Fan, vad du håller på! Och nej, så måste vi koppla in den. Oj, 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 oj. Du startar motorn innan du börjar, eller koppla in den i sätet. Ja, det var ju tur att jag inte skickade på max-effekt, för hade jag aldrig sett den här igen. Ja, det var så. Mass effect. Mm. Så. Okej, nu fan ska vi se. Nu behöver vi mängder av hela controllers. Den är inkopplad där. Åh nej, är den osymmetrisk? Oj, nu studsar den jävla fram här. En, två. Nej då, den är lika. Fast den här... Den så. Då ska den upp. Om den aktiveras. Exakt. Slowly. Och från början så borde den ha lite mer. Här på båda den där. Oh yeah. Ja. Hur går det för dig? Det går bra och det är 2 minuter kvar. Hur kan vi utveckla det här? 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Kan vi ens utveckla det här? Slå. Och vi sa den. En, två. En, två, tre. Ja, exakt. Jag är inte säker riktigt på om det här kommer gå, så säger det bra. Du är inte lika kaxig som för första gången. Nej, jag har lärt mig att saker går fan helt åt helvete om man är kaxig. Åh att... oh, nej, vart är min led? Det är inte bra att vara kaxig. Där är den. Nej. Okej, okay, men däremot, jag är nog klar för första testet nu. Mm, jag med. Så bara koppla in mina två switches till den där och koppla in de här två switcherna till de här. Sådär. Sådär, ja. Är du redo? Mm. Jag är redo och det är en minut kvar. Gött. Ja, men vi kan prova. Gött, okej. Okay. Då stoppar jag timern. Dags för test 1. Och... din, hur fan har... ah, okej, okay. Då har vi tänkt lika igen. Har vi det? Vänta, det ska vi säga. Ja, men du kör också klo-grejen. Ja, dyngbagge. Dyngbagge. Jag tror jag vet vilken bagge det är du snackar om nu på grund av hur den här ser ut. Ja, ja, precis. För den ser verkligen ut som dynga. Ja, visa vad din maskin går för då. Okej då. Jag ska ta det här paketet på en dejt jorden runt med den här maskinen. Okej, så först måste jag bara kolla om det här fungerar. Den svarta switchen går... ja, nu. Jo, du hade den på... liften, okej. Okay. Och din viker sig också. Och sen går den upp så här. Mm. Den var ju lite maffig faktiskt. Ja, men det är så här. Så, meningen är att nu ska vi ta och köra dit bort. Åh, jävlar! Jag drog motorn på fukt. Men okej, okay, vi kan klara med det här då. Det blir lite vingligt bara. Ja. Ja, den går på där. Okej, det är lugnt, det är lugnt. Ja, den där blir lite seg. Hoppas det klarar det. Okej, så först den. Plocka lådan. Den där är ju tweakad lite fel, va? Vänta. Nej, jag kan klara detta. In med den här. Åh! Nej, du fick tag i den! På det sättet! Nej! Okej, vänta. Det går fortfarande. För det står inget i regler att jag inte får ta den från det här hållet. Ja, nej, nej. Den ska bara... nej, men vad fan är det med jävla skit? Vi kanske måste tänka om. Som jag tror. Vanligt. Ja. Jo, jag har en idé över hur jag skulle kunna fixa det här. Är han stabil? Nej. Come on! Nej! Fan alltså. Okej, sista försök jag kör nu. Okej, så sikta in, sikta in. Dra in. Nej, okej, jag tror ganska bestämt att det här kommer vara väldigt svårt att göra. Så inte. Det är en fail. Okej. Då sätter vi ut en ny liten stackars låda. Skulle behövt stötdämpare, alltså. Det hade varit bra nog. Frågan är om det funkar så. Att det hjälper liksom. Jo, men det hjälper för att däcken ska nudda backen här sen. Fan, oj. Vad långt det här! Jag bara står här på att ta promenad. Ja, men dyngbagge, du vet. Ja. Det känns som att jag kommer få samma problem som dig här. Ja, eftersom vi har byggt exakt likadant. Alltså, din är till och med så jävla tajt och du får inte ens in den där. Eller? Jo, det får du. Eller? Här. Ja, det är precis alltså. Alltså det här var ju... jag måste hitta på ett bättre sätt att sikta i alla fall. Vik dig! Det där är ju saftigt alltså. Men om jag får... du hämtar den ju typ på kortsidan. Det borde gå om jag gör det år. Ja, om vi bara kommer dit på 100 år. Jag skulle ju behöva trimma motorn lite grann. Det här var sämsta maskinen på länge. Alltså det känns... jag kan putta bort den här så att jag får lite grepp om den. Ja. Några kanske.
Det känns som att den plattformen är där gör att det är lite extra jobbigt. Jag funderade på i början om jag skulle ta och bygga min arm jättelång så att jag slapp åka upp på plattformen. Ja, precis. Men jag tar inte bort det sånt. Jag är nyfiken bara på, alltså åk runt hela vägen nu. Fan, jag ångrar mig redan. Nu ska vi se om vi kan. Kom igen. Det är ju knappt att den ens får tag. Åh! Åh! Oh! Hånar du min dyngbaggermaskin? Ah! Och ser du hur den rör sig? Åh oh, nej, den puttas ut. Den... Nej! Kom igen. Fan alltså. Kolla hur den rör sig där i. Åh! Åh, nej. Men för mig är den stabil här tennis. Är den stabil? Den fladdrar lite för mig. Jag är livrädd för att den ska flyga ur nu. Åh, oh, frågan om jag kan backa. Eller kommer den glida ur? Åh, just det. Kommer den glida ur? Helvete, så seg den är. Jaha. Kan vi backa nu då? Oh. Ja. Ja. Okej då, okej. Nej, alltså de backar också. Kommer den komma upp och backa? För den glider ju på marken nu lite. Ja. Vilken jävla piss. Victory! Det tog 100 år för att fungera. Alltså det fungerar jävligt dåligt. Men den fungerar. Ja. Nej men du vann igen med det. Dyngbagge 2000. Yeah. Ja, det var lite, jag trodde inte att det skulle gå. Jag trodde aldrig att det skulle gå. Grattis till vinsten. Yes, gött. Vad står det i poängen nu då? Nu står det 2-1. Jag hörde inte riktigt. 2-1. Till vem då? Till Marcus. Ja, nej! Där avslutar vi. Nej, nej, det tar för bra. Okej då. Jag erkänner. Det är alltid lika skönt att vinna. Jag är så dålig vinnare. Du vill att liksom förloraren ska säga det till dig liksom bara, Toppe, du är verkligen en vinnare. Ja, förnedringen är total. I alla fall, tack så mycket Toppe för att du var med. Och tack så mycket till alla som har kollat. Ta med er upp videon om ni gillar den. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då. Hej då.